Vi har ett kap i studion som slår allt annat. Ja, du har ju till och med hittat hans gömma här bak. Kalle Bengtsson, årets konditor. Han trodde att han hade gömt sina godsaker bakom här, längst bak i studion. Jag hittade dem. Men du har ju viss vana att nosa upp bra liksom, kakor och tårtor och grejer. Eller hur? Så att, ja, fick jag till, eller hur? Ja. Men du, alltså, du måste ju berätta, det här ser så fantastiskt ut. Alltså, det här är ju otroligt, det är ju som ett konstverk, Kalle. Är det vinnardesserten liksom? Vinnartårtan? Ja. Okej, okay, just det. Men alltså, jag har gått fram till dig 5 gånger, tror jag nu, bara blivit så imponerad av det här, hur den här formen, den här vad är det? Du får berätta. Man glaserar ju själva moussen. Det är ju en blåbärsmousse som är fylld med en vaniljbavaroise inuti. Precis som man gör med en tårta också. Och sen när den är fryst så häller man en glasyr över. När man har kokat blåbärsjuice, grädde, socker till en viss temperatur och rätt av med lite majsena och gelatin. Låter enkelt. Nej, men alltså på riktigt. Eller så bara bjuder man över årets konditor och så blir det gjort. Precis. Det är hög nivå på det här. Eller hur? Vågar vi sätta gaffeln i det här? Självklart. Får vi smaka, eller? Det är det man har väntat. Då får du, medan vi äter så kan väl du bara berätta i sin helhet vad vinnartårtan bestod av? Det ni har unders på tallriken, det är en krispbotten. Nu har jag gjort det mer som en müsli för att det ska passa desserten. Men jag hade en krispbotten i tårtan med granola och mandelpraliné och mjölkchoklad. Mm-hmm. Så det är inte så nyttigt som det låter. Mm-hmm. Det är en liten kaka med mandel, blåbär och citron. En kräm med citron och brunt smör. Mm. Det är lite blåbär som har marinerats i fläder som ligger runt om. Och så då en blåbärsmousse som är fylld med vaniljbavaroise. Du märker att vi är tysta för en gångs skull, va? Alltså, hela studion står och skrattar åt oss. Ja, men så kan man göra något sånt här vad gott? Vad sa du? Nej. Förlåt, vad sa han? Jag hörde faktiskt inte. Kan man göra något sånt här gott? Nej, men dig hör jag. Jag hör inte vad Kalle säger. För jag kopplade bort faktiskt. Jag ber om ursäkt för det. Och hade du berättat klart vad det innehöll? Vi kan enkelt säga att det är en variation på citron, blåbär, vanilj och mandel. Mm. Och fläder, såklart. Mm. Men du, den här tävlingen, nu måste jag koncentrera mig. Den pågår, är det 2 dagar? Precis, 2 dagars tävling. 5 timmar varje dag, eller? 4 timmar första dagen och 6 timmar andra dagen. Mm. Och vad gör ni under all den här tiden? Hur mycket kan man baka? Det är ganska mycket som ska bakas. En del av tävlingen är ju att man skickar ut sina bakverk till en jury som äter dem, såklart. Ja. Och en annan del är ju att man dukar upp ett fint utställningsbord. Mm. Så det krävs ju ganska mycket produkter för att det ska bli lite show utav det också då. Och just när man sysslar med bakverk och just tårtor och sånt så vill man ju gärna frysa sina saker för att få ur sina formar. Precis som här, att vi har en speciell form då. Mm. Och om man en dag så kan det bli lite tajt där, att det först ska hinna frysas och sen ska hinna tinas igen innan juryn ska äta det då. Men du började ju som vanlig kock, så att säga. Och har du tävlat i den typen av matlagning? Nej, så att det är svårt att jämföra dem. Jag tänkte hur det var, men då har du inte gjort det helt enkelt. Så att, nej. Inte. Men vad gjorde du mer förutom den här magiska tårtan? Vi gjorde bakelser, som var en del av det hemliga momentet i tävlingen. Mm. Där jag gjorde en bakelse med havtorn och pekannöt och choklad. Men vad var det för tema i år? Natur. Men havtorn, pekannöt, vad är naturen i det? Är det havtornen? Havtorn. Allting som vet, det kommer ju oftast från naturen. Jo, men vad var din tanke? Jag gjorde den som en sten. Själva bakelsen. Man skulle använda en bestämd form då, och så tyckte jag väl att den såg ut lite som en... Man kunde få den att se ut som en sten. Mm. Så då sprayade jag den med olika färger av choklad. Coolt. Ja, där ser vi den. Ja, oj, vad coolt. Snygg den. Ja. Ja, du är ju verkligen en estet, måste man säga. Men vad var det för litet salt jag kände här nu? Det är lite salt i granolan också, i krispet där i botten. Det var ju kanske... Salt är viktigt, även när man bakar. Det är viktigt i det söta, att man får den där lilla... Om ni undrar vad jag gjorde, så gjorde jag ett konstigt ljud bara. Men du, om den här hade varit med... I hela Sverige bakar. Ja. Då hade den ju förmodligen vunnit, va? Den hade garanterat vunnit. Ja. Det kan jag säga utan att ens vara del av juryn. Jag är ju bara en gammal programledare. Ja, men som tycker och tänker och vet hur en bakelse ska smaka. Äter. Jesper, det är min styrka. Jag kan äta. Hörrni, vi ska avrunda lite här nu. Det är lite svårt, men vi gör vårt bästa. Vi tackar så mycket för att ni hängde med oss idag. Ja, och tackar så mycket. Gratulerar igen. Grattis igen. Tack för att vi kom. Så ses vi i Nyhetsmorgon imorgon, och ni glömmer inte bort att titta på Malou efter tid. Nej. Hej då.